Jag ska lösa den här ekvationen med grafritande verktyg. Så jag väljer här i menyn alternativ 5 för graf. Och sätter bara in vänstersidan här som en funktion. Så jag sätter in kvadratroten ur x. Trycker ett steg höger för att komma ut kvadratroten-tecknet. Plus och sen x delat med 2. Sedan minus 4. Så och så dubbelkollar jag så att det verkar stämma. Och Det jag gör här då det är att jag tar och ritar den här funktionen. och Eftersom det är noll så söker jag de ställen där den här funktionen skär X-axeln. För när funktionen skär X-axeln så är y-värdet noll. Så jag tittar på Shift och V window och Nu ser jag att det är lite andra siffror här. Så jag börjar med att trycka på F3 för standard. Så och så sen går jag välja draw. Och Då ser jag att jag får den där skärningen. Och så sen Om vi fortsätter så där så ser vi att den går uppåt. Jag kan ju om jag vill välja ett större X-värde här. Så Jag väljer V-Window och så tar jag från 2 till 100. Så ser vi vad som händer. Så väljer jag rita igen. Shift, Zoom, Auto. Så ser jag att den här funktionen verkar stiga hela tiden. Och vi kan ju titta här om Xet är positivt så blir det här ett positivt tal och det där alltid positivt. Och ju större Xet är desto större blir de här två. Så den här kurvan kommer aldrig att vända tillbaka. Så att jag kan lugnt säga att det här kommer att vara enda skärningen med x-axeln som finns. Så det jag gör här då är att jag tar och försöker hitta den. Nu trycker jag pil neråt någon gång så att jag enkelt kan läsa av vad som står här. Så jag trycker Shift och så väljer jag solve Och så väljer jag rot. För rot är ju detsamma som skärning med x-axeln. Eller rot där y-värdet är noll. Så jag trycker F1 här. Och Då ser jag att jag får att x värdet är fyra när y värdet är noll. Trycker jag då pil vänster så ser jag att den tänker lite grann men jag hittar ingen annan lösning. Så svar här. X är lika med fyra.